Välkommen att bekanta dig med hållbara energilösningar och solenergi. I det här avsnittet om solenergi behandlar vi byggnadsintegration. När man talar om byggnadsintegration används ofta termen BIPV och det är förkortning av orden Building Integrated Photovoltaics. I praktiken talar man om ett solsystem som alltså är integrerat i en byggnad. I praktiken talar man alltså om ett solelsystem som är integrerat eller inbyggt i en byggnad. I den här byggnadsintegrationen så utgår man vanligtvis från att det finns ett solelsystem som samlar upp gratis energi och ersätter det egentliga taket, väggen eller fönstret och fungerar samtidigt som ljudisolering eller dekorationselement. Och om det här PV-systemet skulle tas bort från konstruktionen så är konstruktionen då halvfärdig eller funktionellt bristfällig. Det är alltså frågan om en fast del av själva byggnadskonstruktionen. Det finns ofta olika sätt att genomföra byggnadsintegration. Naturligtvis talar man om att förbättra energiprestandan inom nästan varje delområde i vardagen. Med andra ord är det en ganska betydande faktor. Sedan kan man förbättra konstruktionens funktioner, få nya arkitektoniskt tilltalande visuella skapelser och det ger möjlighet att skapa en positiv image åt företag och olika aktörer. Det handlar också om att spara på areal, som är en utmaning i många tätbebyggda områden. Naturligtvis medför det också ökad självförsörjning och eventuellt besparingar i byggnadskostnaderna. När det gäller att förbättra energiprestandan producerar man redan i sig med solelsystem gratis energi för eget bruk. På det här sättet kan man minska behovet av köpt energi i fastigheten i fråga. Med ett solelsystem, det vill säga paneler eller andra lösningar, kan man skapa skuggningar på fastigheten. Med andra ord förlänger man den sommartida solbelastningen medan man minskar värmebelastningen som solen utsätter byggnaden för. Naturligtvis kan man använda det man producerar med dessa system även för kylning, som i synnerhet i nya byggnader börjar vara vanligt för att hantera temperaturen på sommaren. Behovet av köpt el för kylenergi kan minskas med ett eget solenergisystem. Förutom att till exempel en takkonstruktion skyddar byggnaden mot omgivningen så kan man genom att lägga till ett solelsystem på taket få ett element som producerar ren och gratis energi. Dessutom kan man med dessa byggnadsintegrationer skapa visuellt tilltalande arkitektoniska helheter. Alltså kan man använda BIPV-system för fasader istället för traditionella lösningar. Det här ger synlighet till exempel i en stadsmiljö när ett PV-system integreras i en synlig fasad och får den att sticka ut ur mängden. Det sägs ju att skönheten ligger i betraktarens ögon, så det är möjligt att göra detta med olika alternativ. Antingen synligt eller så kan byggnadsintegrationen göras så att den knappt alls kan urskiljas utifrån. Med andra ord kan båda alternativen användas. Många företag utgår och integrerar solenergi i sina verksamhetsställen eller andra byggnader från att man ska både spara och producera egen energi som skapar en positiv image. Det handlar alltså om energiprestanda och miljövänlighet. Med andra ord så producerar man el för eget bruk på ett mycket miljövänligt sätt. Alltid är det
emellertid inte pengar som man har i åtanke när man talar om dylika investeringar i PV-system, utan finns ett värde också som kan bestå av en höjning av anseendet. På tättbebodda områden råder det vanligtvis markbrist, det vill säga det går inte att montera stora markbundna system. Nå, av det här följer att man är då tvungen att utnyttja byggnaders tak och fasader så långt som möjligt för olika PV-system. Där finns det vanligtvis tillräckligt med utrymme, dock beroende på fastighetens storlek för att montera systemen. När det gäller byggnadens integration så är en betydande faktor med tanke på systemtekniken den här luftcirkulationen mellan själva konstruktionen och systemet. Som du kanske minns från de tidigare videorna så sänker en hög temperatur verkningsgraden hos kiselceller. Och det var en sån här sänkning på 0,4 till 0,5% per grad. Dessutom är den här byggnadsintegrationen då förknippad med en viss brandrisk. Det vill säga när temperaturen stiger finns det risk för brand om den här byggnaden inte är ventilerad eller systemet har monterats fel. Nå, på grund av det här så behövs det ventilationsspringor så att luften kan cirkulera, vilket i sin tur kyler ner de här panelerna. I praktiken gör man så att man monterar systemet så att det mellan den här panelen och konstruktionen blir en ventilationsspringa eller spalt där luften byts ut med naturligt drag. Eller så kan man göra det effektivare med olika typer av kyllösningar. Risken som är förknippad med en sån här konstruktion minskas så funktionaliteten förbättras samtidigt som paneler kan hållas svalare och vi får ut en bättre, högre verkningsgrad. Som exempel så på den här bilden visar ett mycket stort PV-system som integrerats i en väggkonstruktion. Här blir det varmt under varma sommardagar och solen skiner starkt på byggnaden och därför är det viktigt att det finns ett utrymme, en spalt mellan väggen och panelen där luften kan cirkulera så att panelerna kyls ner. PV-byggnadsintegration kan göras med solpaneler i flera olika färger. Och den här färgen påverkar systemets verkningsgrad och därmed dess produktion. Med färger kan man skapa olika visuella uttryck som lyfter fram byggnaden och dess användningsändamål och piggar upp hela omgivningen. På motsvarande sätt kan man ändra det visuella uttrycket i landskapet, till exempel ens vägar och andra ställen, med integrerade system genom val av färg. På den första bilden visas polykristallina kiselceller i olika färger som kan användas för att stärka byggnadsytornas visuella uttryck och energiproduktion. De här är delvis transparenta, vilket betyder att när de monteras på fönster och glasdörrar kan man se ut byggnadsdelen utan att panelerna skymmer sikten. Till höger så har vi olika färgade ytor på tunnfilmsceller och de modifierar tunnfilmspanelens visuella uttryck efter antingen byggnad eller omgivning. Om vi tittar på färgernas inverkan på produktionen och jämför en polykristallin kiselcell med en monokristallin så ser vi att färgerna spelar en stor roll. Den blå färgen är effektivast och den används som referens för de andra färgerna. Beroende på färgnyans så ser vi att den största effektförlusten är 27% ungefär. Däremot genom att betona det visuella uttrycket så förlorar man lite i produktion, men vanligtvis är det mycket yta för integration tillgängligt. Så det är möjligt att det här kompenserar det genom att öka själva PV-arealen. Ja tarkastellaan vielä rakenneintegrointiin liittyen. Inom byggnadsintegration så finns det en inhemsk produkt. Och det är virtesolat som i Finland monteras EGs tunnfilmspaneler integrerade i plåttak. De här kan monteras antingen färdigt i fabriken eller efteråt på plats. Fördelen med de här är att de är lätta och snabba att montera.
På den här bilden finns ett exempel på en montering på ett befintligt tak. Och det här taket är först underhållsmål, alltså sedan har man monterat systemet på taket. Och här finns 14 stycken CEGS-filmer och systemets peak-effekt är 2,6 kW. Fördelen med de här CEGS-cellerna är att de klarar lite bättre av skuggor, det vill säga skuggningens inverkan på effekten är inte så dramatisk som med andra typer av solpaneler. Den stora fördelen med det här materialet är att det är så lätt att montera eftersom det är böjligt. Det vill säga materialet passar också till olika formade tak. Och det limmas fast i taket antingen på fabriken eller i samband med eftermonteringen. På den här bilden har man monterat ett system på en industrihall. Och det här systemet är betydligt större än ett system för en villa. Och systemets effekt är 27 kW peak. I praktiken så är en sån här montering mycket snabbare jämfört med traditionella system. Och inverkan av vindlaster minskar och det ger en montering som integreras rätt osynligt i den här befintliga konstruktionen. På samma sätt kan man också använda sig av väggytor och då dra nytta av till exempel väggytan mot söder. För att montera ett sådant här system med CEGS-film, i synnerhet på väggytor, så krävs det betydligt mindre monteringsarbete och stödkonstruktioner än för ett traditionellt system. Avslutningsvis ännu några webbplatser. Den första är repowermap.org. Och där kan man lätt söka leta efter förnybara energisystem i sin region. Med andra ord välja till exempel solenergisystem och den visar vilka system som finns i närheten. Den andra är exergia.fi som är en databank över byggda nollenergihus i Finland. Och i den ingår också byggnader i vilka man på ett övergripande sätt utnyttjar solenergi vid elproduktion. Det här var nu några exempel på byggnadsintegration där i praktiken bara fantasin sätter gränser för vad man kan åstadkomma när man har den rätta tekniken, energisystem.